Hej, vad heter du? Liam. Liam, men du, vad gör ni för någonting? Inte Liam. Nej, Liam, okej. Vad gör ni för någonting då? Kör parallell. Du måste prata ovanför kragen. Vad gör ni? Kör parallell. Är det kul då? Ja. Vad går du ut på då? Komma först ner. Först ner? Först. Först ner, okej. Vem möter du nu då? Axel och Filip. Eller vi inte, jag vann till fast jag körde ja. Många gånger. Det är roligt. Här är grabbarna och nu får de tips från tränaren, va? Får de det? Ja. Ja, bra. Du Lilja, Liam, åk snyggt då. Mm. Vad säger man då? Tack. Bra, hej då. Hej grabbar, har det gått bra? Ja, sådär. Åker ni på alldeles varom? Ja. Är det kul sport det? Ja. Kul. Kör på då så får ni se om ni blir en världsmästare eller dörraklass. Hej då!